morgon gänget. Jag har startat dagen med en härlig lång promenad och ett företagspass. Och nu tänkte jag här i trädgården panna en liten apelsin. För nu blir det färskpressad apelsinjuice och... eller juice säger man det. Färskpressad apelsin helt enkelt. Och lite kaffe. Lite gröt. Och sen så startar min arbetsdag. Så idag tänkte jag vara väldigt produktiv här. Och även också gå ut och gå en längre promenad sen under dagen. Kanske hitta lite café där jag kan sitta och läsa en bok och dricka kaffe con leche. Men det blir senare. Nu ska jag panna den där apelsinen. Nu känner jag att min lilla kaffetarm är redo för lite kaffe con leche, kanske lite lunch. Alla äter ju så sent här, så det är bara att gilla läget. Jag har en liten kraxig hals, så vi får se hur det går, men jag hoppas att det ger med sig. Så jag tänkte att ni skulle få se där jag är. Ett fantastiskt ställe som heter Villa Bilea. Och det är min bästa kompis Anns syster Eva som driver det här stället. Så det vi har allra först, det är här ute en jättemysig pool. Och sen kommer det ut, som ni såg i morse när jag körde mitt företagspass, så har vi en jättemysig trädgård här. Och ja, här har vi då där jag suttit och jobbat. Och en liten bakgård, här finns det en liten lägenhet. Alltså det är så fint här. Så är man intresserad av att vilja hyra det här, jag tror det är plats för 8 personer. Och ja, jag länkar all information i beskrivningen, men det är riktigt mysigt. Så det här ligger lite utanför Alicante. It was a really good day, siempre okay. Fuma mucho mari, so I feel lost in space. It was a really good day. Me llamaste la 3 de la mañana, viene con tu drama. 99 problems, me ahogo cuando traes más. Solo quiero resolverlo por ti. Det blåser ganska mycket här uppe, men jag hoppas att ni kan höra mig ändå. Så att de här dagarna blev ju inte riktigt som jag hade tänkt med träningen. Men det jag också skulle vilja förmedla är att saker och ting händer ju i livet hela tiden. Så att försöka hitta ett annat sätt att kunna tackla det och se vad är det jag kan göra istället för att fastna i det som ja, men kanske är jobbigt eller det som inte går. Så man kan tänka så här i allt i livet egentligen. Att stängs en dörr eller någonting händer. Försök att vara nyfiken och hitta nya sätt som man kan träna eller göra vad det nu kan vara för någonting. Utan försök att tänka efter, vad kan jag göra för att bli mitt bästa jag? För att må så himla mycket bättre. Att hitta den här glädjen. Alltså man behöver ju inte må dåligt kanske, men ibland så känns det väldigt jobbigt när man känner att man jobbar mot någonting och så kommer de här hindren hela tiden. Och då får man också tänka sig, vad kan jag göra? Vad behöver jag? Och hur ska jag ta mig dit? För jag menar, vägen är ju inte spikrak till målet. Men däremot så kan man tänka sig att det är ju resan till målet som egentligen är roligast och skulle jag vilja säga mest lärorika. Så jag kan inte springa här, men jag kan gå och njuta ändå. Så, och imorgon ska jag anta en härlig utmaning som ni givetvis får hänga med på också. Alltså det här är magiskt. Jag älskar det.
Så att så här, solen är på väg ner. Jag njuter av att kunna vara ute och promenera. Och mår bra! Underbart. Ja, jag kunde ju inte springa nu som att jag har min lätta förkylning. Men det är ju tiden i fötterna som jag vill åt. Nu när jag satsar på min ultravasa. Så det är jättebra timing då. Att Vasaloppet går just nu. Och lite energi jag med mig. Lite nötkräm. Såklart. Så ja, lite energipåfyllning. För det är också någonting som jag behöver träna på. Det är att äta. Så ja, jag är med mig det, jag är med mig någon gel, jag är med mig banan. Och jag är med mig en sån här pytteliten Coca-Cola. Så, ja. Det är magiskt. Riktigt, riktigt fin dag. Det är fortfarande lite kallt. Men härligt. Jag är typ nästan ensam. Energipåfyllning, snart har det gått 2 timmar. Ska dricka upp min lilla cola. Alltså så perfekt storlek, jag brukar ju alltid ha i ryggen, även hemma. Jag försöker raska på stegen och komma ner till havet. Men det gör ju kanske att jag kommer hem lite senare, så jag lär ju inte komma i mål med den första skidåkaren. Men ja, topp 20 kanske. Jag vill så gärna ner till havet. Komma ner dit. Det blir liksom ett härligt mål. Så ja, jag raskar på. Enligt Google Maps så ska det ta 46 minuter. Men det tror jag inte. Jag är nog lite snabbare än vad Google Maps säger. Så let's keep moving. Jag har ju en hel del jobb att göra efter min, men ja, nu ska jag njuta.
närmar mig slutet. Givetvis har jag gått en längre tur. Vem trodde något annat? Så det kommer bli ungefär 25 kilometer och 4 timmar och 40 minuter. Det är lite drygt. Men nu ser jag fram emot att ta en kall Cola Zero, grekisk yoghurt, mina apelsiner jag pallat och en banan. Sen är jag på fötter igen. Jag känner lite av mitt högerknä. Men det var länge sedan jag var ute så här lång tid. Så att jag är nöjd. Lite stretching och vila. Så blir allting bra. Kolla här. Står de och väntar på mig. Söndag. Den 3 mars. Traditionellt så går Vasaloppet av stapeln. Tidigt i morse så startade tusentals lappare från Sälen. Och en man ovan är på väg till målet. Vilka tjejer, va? Vilket eget. Ja, vilket eget Vasalopp. Och kolla in. Bästa. Så, gänget, ni har fått i mig lite mat och det känns fantastiskt bra. Jag var rätt slut där ett tag, men jag har suttit och mys lite och fantastisk sol fortfarande. Och skönt. Så jag tänkte jag skulle passa på och filma några pass innan jag ska packa ikväll. Och imorgon har jag företagspass innan jag drar och så här. Så jag tänkte det är skönt att få ha lite, ja, men lite mystid också. Kanske hinner med en liten kaffe con leche på stan, vem vet. Men ja, benen sen känns fräscha och jag ska börja spela in ett pass här på balkongen. Och sen så ska jag gå ut i trädgården och filma lite grann. Så att, nu kör vi. Håller på och filmar och ja, där tog blåsten mitt program och matta. Bye! Så kan ni gå när det blåser. Så där gänget, nu känner jag att nu avslutar jag den här vloggen. Den kommer säkert bli så lång, ledsen för det. Men det har varit en fantastisk workation här. Det har både jobbat, umgåtts, ätit god mat. Alltså bara njutit. Kunde inte träna som jag ville, men som jag berättade. Det går alltid att hitta på nya sätt att göra det på. Så att, det var fantastiskt att kunna göra det här Vasaloppet on foot. Plus att jag har ju faktiskt gått hur mycket som helst här. Men nog om det. Hörni. Ciao. Adios kanske man säger det här.